Det är ju många experter där ute som tror att USA kan vara på väg mot ett inbördeskrig. Kan det här vara i den riktningen? Är det här liksom en stor sten så att säga i hela det bygget? Alltså, om man leker med tanken att Donald Trump skulle bli åtalad för någonting, antingen det här eller någon av de här andra utredningarna som pågår om allting från att han har lagt sig i valresultatet till att som saker som har med hans företag att göra. Om man leker med tanke på att han blir åtalad eller till och med fälld, då kan ju det få förödande konsekvenser, därför att det finns en svans av hans supporters som är våldsamma, och det såg vi i den 6 januari. Mm. Men jag tror att vägen dit är ju väldigt lång, men det är ganska obehagligt att leka med tankar om vad det här skulle kunna innebära, därför att det är så stora spänningar i USA nu så att hela landet är en enda stor krutdurk. Mm. En annan konsekvens av det skulle ju vara att han inte kan kandidera som till president. Hur tolkar du, för han la ut en film omedelbart. Och en ytlig tolkning av den, det är nästan ett meddelande att jag tänker kandidera som president. Mm. Men det är inte så säkert, va? När jag tillhör ju minoriteten så tror jag att han inte kommer ställa upp. Då är vi två. Ja, precis. Det är du och jag då mot resten, Steffo. Nej, men därför att jag tror att han älskar när folk pratar om honom. Det här är ett sätt att hålla intresset vid liv. Så här höll han på sist också. Ska jag ställa upp? Ska jag inte ställa upp? Och jag tror att rädslan för att bli en loser, någon som har förlorat två val i rad, är för stor för att han ska våga ge sig in i det här. Men den nöt som du och jag då måste knäcka, Steffo, med vår TSD, vad ska han ange för skäl för att inte ställa upp? Och det vet inte jag, för att är det någonting som Donald Trump inte vill göra så är att visa svaghet, det vill säga som där då kanske, jag vågar inte ställa upp, jag är rädd för att förlora, utan då måste han ha ett annat skäl, och vad det är vet inte jag. Och han har ju flera utredningar över sig just nu. Ja, det är väldigt rörigt, och jag tror att, och de här hänger ju inte ihop på något sätt, men jag tror att för hans supporters gör det där. Det här är ytterligare ett bevis på att media, PK-eliten, juridiken är ute efter honom. Det är ytterligare en attack, och nu måste vi hålla ihop och se till att hålla motståndarna borta. Mm. Jag tror jag har hittat argumentet han kan dra för att ställa upp. Ja, och det är... Han tycker att det politiska systemet är hämmande, sekt, det går inte att utföra någonting. Så om jag står utanför det så kommer jag utföra bättre saker för USA. Ja, och möjligen kanske att han ska lämna över till sin son Donald Trump Jr. Men är det någonting som Donald Trump är dålig på, så är det att lämna över rampljuset till andra. Så vi får väl se. Han behöver kanske också korrelera med partiet. Och det har ju gått så där hittills. Ja, å andra sidan så brukar han mest korrelera med sig själv. Så att det är nog en snabb diskussion. Han anser ju att han är partiet. Exakt. Han enar republikanerna, känns det som i alla fall, när man tittar på amerikansk media.